Jag vill gärna med titta. Okej, Karin. Hej och varmt välkomna hit. Jag heter Karin Revas och jag är generalsekreterare för Olivinstitutet. Det är väldigt roligt att se att så många är här. Och jag är väldigt glad att se att alla våra fina panelister också är på plats. Och ordförandena i Alliansens ungdomsförbund. Jag ska strax introducera er och ge er första frågan, men först vill jag bara berätta lite varför vi vill ha det här seminariet. Integration och migration är ju tidens största fråga. Som ni alla vet så kom det ju mer än 160 000 asylsökande till Sverige förra året. Och det är efter ett par år där antalet asylsökande hade slagit rekord. Och här är det förstås viktigt att komma ihåg att den stora flyktingkrisen främst är en kris för flyktingarna själva. Alla som följer med i nyheterna och sett rapporterna från Aleppo idag till exempel kan inte tvivla på att det finns områden nära Europa som man verkligen har anledning att fly från. Och samtidigt så är det onekligen så att den här flyktingsituationen har lett till en rad utmaningar i Sverige. Alla flyktingar som kommer hit måste ha bostad och utbildning och vård och omsorg och komma in i samhället på ett bra sätt. Och den här debatten har ju stundtals blivit väldigt hetsk. Det har visat sig skiljelinjer inte bara mellan regeringen och oppositionen utan också mellan partierna i Alliansen. Ibland mellan ungdomsförbunden och era moderpartier. Och därför tänkte jag att det vore intressant att spela in er för att ha en framtidsinriktad diskussion. För att se lite grann hur ni ser på problemet idag och hur ni ser Sverige om 10 år. Valet 2016, hur ser samhället ut då? Eller på 20 års sikt. Jag tänkte att vi börjar liksom i verkligheten här och nu. För att ett problem i den här debatten tycker jag ofta är att man utgår från olika verkligheter. Man har olika verklighetsbeskrivning. Är det ens ett problem i Sverige? Kan vi ens prata om en kris när situationen är så mycket värre i till exempel Syrien eller i Syriens grannländer? Min första fråga är, vi har ställt upp migration och välfärd som ett motsatsförhållande. Jag skulle ha en rakt ja- och nej-svar på det. Är det ens en konflikt däremellan? En omfattande migration till Sverige och det svenska välfärdssystemet. Ja eller nej? Nej. Rasmus? Nej. Sara? Ja. Och Henrik? Nej. Nej. Klart, kan du Sara, du är den enda som säger ja. Kan du motivera hur du ser på det? Men det är klart att det påverkar varandra. Innan det här scenariot så skrev du, ställde du frågan till mig. Så här, vad ska man, om man får, måste välja mellan liksom, intakt välfärd, välfärdssystem som vi har idag och omfattande migration, så vad skulle man välja då? Och den frågan, den motsatsförhållande tråd är ju liksom, säger ju vissa. Och jag tycker ju att på sätt och vis gör det. Men mitt svar är ju varken eller. Så det är ju... Ditt svar är varken eller, hur menar du då? Nej, jag tror ju att varken den välfärdsmodell som vi har eller den migrationspolitik som vi har formulerat kommer att hålla över längre sikt. De båda är behov av reformer. För att det ska klara den med vår politik. Det är därför jag menar att det är varken heller. Varken heller, tydligt nej. Ja, men jag håller med om det. Jag tror att man kan konstatera att hela den svenska välfärdsmodellen är i behov av reform. Och det är någonting som vi skulle se oavsett vad som händer med migrationsfrågan egentligen. Om man blickar tillbaka lite så kan man väl konstatera att Sverige har aldrig lyckats särskilt väl med att vara ett väl integrerat samhälle, utan vi har alltid hamnat som råd liksom och kanske inte interagerat på bästa sätt så här över landet heller. Hamnat som råd? Nej men så här, att vi delar upp varandra och inte interagerar så bra, kan jag tycka om man ser tillbaka rent historiskt. Liksom. Och att integrationsarbetet handlar på något sätt om att delvis då förstås att de som kommer hit till Sverige då ska bli en del av vår gemenskap, men det krävs också att vi är en del av den här integrationsprocessen. Det är inte så att de som är i Sverige är undantagna, utan alla måste som sagt vara
med. Och jag tycker att det finns belägg för att man kan se den här uppdelningen, att människor är isolerade på olika platser i samhället. Inte minst tror jag att det blir väldigt påtagligt när man tänker på hur många som verkligen upplever den här flyktingsituationen i Sverige. Jag tror att vi fyra som springer på centralstationer, Stuttgarten och Särsjö och på olika debatter runt om i landet, vi märkte det här verkligen. Att det var människor som låg och så bänkarna, det var fullt av folk överallt. Men jag tror att majoriteten av svenska folket inte upplevde det i den utsträckningen. Idag till exempel så kom SKL, och det här SKL är en Sveriges kommun och landsting, en intresseorganisation som kanske har intresse att blåsa upp siffror och liksom visa på att det finns en kris i landet. Men de hävdar ju att det krävs mycket stora reformer och kanske ett ökat skatteuttag med 2 kronor för att liksom kommunerna ska kunna hantera den här demografiska pucken som kommer bland annat liksom genom flyktingarna. Jag tänkte fråga lite mer konkret när det gäller välfärden. Nu pratar du om att vi befinner oss i olika lådor och så här, att vi liksom inte är integrerade, men du pratar om just migration och välfärd. Hur ser du på det? Är det motsatsförhållande? Jag tror att migrationen, den, det är klart att så här, det finns ju kostnader som kommer med att människor ska få plats i Sverige, men jag tror också att om man ser på migrationen eller integrationen så finns det egentligen 2 stora områden man bör kolla på. Det ena är arbetsmarknaden och det andra är bostadsmarknaden. Och i arbetsmarknaden handlar det väldigt mycket om finansiering. Och jag tror egentligen att om man kan få alla människor som kommer dit att snabbt komma i arbete, då är den här finansieringsfrågan egentligen inte så stor och svår. För de flesta människor vill också göra rätt för sig. Jag tror som liberal att det är väldigt naturligt och självklart att ha den utgångspunkten. Att alla människor har en målsättning på något sätt att skapa sin egen framtid. Så givet att folk kommer i arbete så behöver det här inte vara ett motsatsförhållande alls? Ja, det menar jag. Så Rasmus, har du med om det lite? Nej, inte bara rakt av sådär. Jag skulle, på din första fråga så jag vänder mig lite grann och man försöker ofta i politiken liksom hålla upp en skarp kontrast. Man säger, kan man kombinera en välfärdsstat med låga skatter, eller kan man kombinera en välfärdsstat med en stor migration? Jag gillar ju både låga skatter och stor öppenhet. Men jag har inte revolutionen som affärsidé. Och då tror jag när man driver på en politik för mer av lägre skatter och en politik för mer av öppenhet, så krävs det också att man som politiker vågar göra reformer av de välfärdssystem som finns idag. Som svar på frågan om att räcker det bara med att människor får jobb? Ja, människor får jobb så har man löst en del av problemet. Men jag tror att det finns också en stor del i den svenska välfärden som faktiskt vi mår bra av att nu bli belyst. Till exempel ersättningssystem, till exempel bidragssystem. En del av liksom arbetslinjen och det svenska samhällskontrakt där man säger att här ska människor som kan arbeta och göra rätt för sig, borde ju vara att man inte har några generella bidrag till människor som faktiskt inte behöver bidrag. Det handlar om barnbidrag, det handlar också om studiebidrag. Man betalar ut bidrag till människor som utan att fråga om de behöver det här bidraget. Man säger, varsågod, här får du ett bidrag av snälla staten. Och samma sak blir det liksom när man pratar om migrationen. Jag tror att man behöver titta ganska mycket på hela ersättningssystemet utifrån. Det handlar om motkrav, det handlar om att vara tydligare med att man till och med borde införa tidsgränser i väldigt många bidrag. Man borde säga att det här bidraget får du och kommer inte uppfylla de här kraven som istället för att du ska bli mer anställningsbar eller komma närmare egen försörjning. Ja, då krävs det att du gör en hel del. Jag tror att det går att till att integrationen går snabbare så att människor försörjer sig själva. Men det räcker inte att vara med jobben. Magnus. Första frågan, migration och välfärd. Du sa att det inte finns något konflikt yta där emellan egentligen. Kan du förklara din bild också? Hur ser du på det? Det är alltid svårt när man ska liksom behöva ge ett ja eller nej svar på en sån fråga. Jag tror inte att det behöver finnas en konflikt. Eller framförallt så behöver den konflikten inte vara så svårhanterlig och så svårlös som vi kanske har målat upp de senaste åren. Alltså vi har en konflikt mellan dagens situation och en stor migration som de andra 3 har målat upp här. Men Henrik börjar också väldigt väl och säger att även om vi inte kommer lösa allting med att få folk snabbare arbete, det har alltid varit ett glapp mellan att folk kommer till Sverige och att folk börjar arbeta. Vissa faktiskt kanske inte eller kommer kunna arbeta heller. Men vi löser ju väldigt mycket av kostnaden genom att få folk arbete snabbare än idag. Vi har en extrem situation i Sverige där det tar väldigt lång tid för nyanlända att komma i arbete. Det är liksom den ena delen av ekvationen som vi kan jobba med. Det andra är kanske lite det som Rasmus var inne på också, som Centerpartiet har pratat väldigt mycket om genom hela flyktingkrisen, vad vi ska kalla det. Och det handlar ju om att försöka minska utgifterna i mottagningen. Och det är också, framförallt så handlar det om att skapa en acceptans för att vi kommer att ha migration.
Och att det också är rimligt att folk faktiskt vill röra på sig, att man är tvungen att röra på sig i vissa länder. Och att det då ska vara rimligt att man också kan söka en säker plats och trygghet i Sverige. Men där finns det väldigt många saker. Alltså, vissa saker handlar om ersättningssystemet. Men jag tror att det kan vara svårt att villkora vissa bidrag, så kan man ju prata om sänkta det på vissa sätt. Man kan prata om att folk som kommer hit kanske kan ta ett större eget ansvar än man gör idag. Vi kan prata om våra kommuner. Skulle kunna ta ett större ansvar och faktiskt göra ett bättre jobb med Migrationsverket om vi går bak till... Jag tänkte, skulle nu börja på det lite på hur just nämnt arbetsmarknaden. Det är ju en knäckfråga. Om man kommer in på arbetsmarknaden så krävs inte så mycket resurser i det här motsatt förhållandet. Vilka reformer tycker ni skulle vara de viktigaste reformerna för att se till så att fler kommer i arbete fortare? Skulle ni nämna, vad skulle ni prioritera om ni hade makten idag? Henrik? Jag skulle ju se att det blev lättare att anställa och framförallt billigare att anställa. Jag tyckte Liberalerna kom med ett rätt bra förslag när vi ska göra så här. Det är en reklam för moderpartiet. Om att man skulle ha fasta ingångslöner på 14 000 i så kallad nystartsjobb. Och då 14 000 kronor är inte så mycket, men det är fortfarande mer än vad 2,1 miljoner människor i Sverige idag tjänar. Så det räcker uppenbarligen att leva på. Men att man kunde ha det där de första 3 åren. När jag ser på arbetsmarknaden så ser jag en marknad som är kraftigt överbeskattad egentligen. Så jag skulle egentligen vilja se att man också gör en skattereform, att man egentligen flyttar väldigt mycket, främst kanske arbetsgivaravgift, att man tar bort det och så ersätter det med någon annan form av skatt. Själv skulle jag, och kanske framförallt då en fast skattebas, att prata om bostads- eller fastighetsskatt och sådär, tycker jag alls känns orimligt egentligen, om man gör en sån växling. Rasmus? Ja, 2 delar tror jag är särskilt viktiga. Dels den som Henrik är inne på med att pressa ner lönetrösklarna så att fler kan kunna kliva in på arbetsmarknaden. Här tycker jag att det är fascinerande hur alla fyra allianspartierna säger att utanförskapet är ett stort problem och vi ska presentera nya anställningsformer. Och poängen med de här anställningsformerna är att vi ska pressa ner lönetrösklarna så att fler kan få ett första jobb och fler som idag inte har ett jobb kan komma in. Jättemycket fina ord, man är överens om vad som ska göras. Men eftersom alla allianspartierna håller på med sin egen politikutveckling, med att vi förlorade valet, så nu är det så himla viktigt att vi utvecklar vår politik var för sig. Så kommer man med 4 nästintill identiska förslag. Folkpartiet föreslår en anställningsform för unga och nyanlända där första, där man har en liksom fast ingångslön. De andra säger att man ska ha utbildning kombinerat med kollektivavtalsreglerad lön. Centerpartiet säger lägre löner generellt. Och i stort sett är man överens, men man förmår ändå inte att liksom få tummen ur och tillsammans leverera ett konkreta svar på vad ska man göra. Det kan inte vara så att man kan regera Sverige och kompromissa i 8 år. Men sen är det inte klart att adressera ett stort utanförskap med en form av gemensam lösning som man faktiskt vill pröva. Det tycker jag är uppseendeväckande. Jag tror att det skulle vara fullt som jag kan göra om man bara ville göra det. Och det är jävligt beklagligt, förlåt att jag svor, men jag tycker det på allvar att man inte gör någonting. Den andra delen man behöver göra är att man behöver sänka skatterna framförallt för människor med små och vanliga inkomster. Kanske allra mest människor som får sina första jobb. Det handlar om min ungdomsgeneration som har svårt att komma ut på bostadsmarknaden och i vuxenlivet. Men också om de personerna som flyr, lämnar allt de har, kommer till Sverige och försöker starta om på nytt här. Idag väntar 10-15 år i utanförskap. Sänkte man skatterna på första jobbet, till exempel föreslår MUF att man borde göra den första 500 000 skattepris som man tjänar i livet. Skulle bara människor snabbare kan få ett egna pengar att spara ihop till första hyran i självständig snabbare i det här landet. Sänk skatten och sänk rösten. Sara? Ja, men för att migrationen inte ska påverka liksom vår liksom skatteutgifter och välfärden, så krävs det att den är liksom lönsam. Och det finns en 2 saker som gör migrationen lönsam. Det är antingen så krävs det en viss typ av migration eller så krävs det att man är bättre på integration. Och hittills har man misslyckats med att liksom, vi har både en migration till Sverige som är utformad och konstruerad på ett sätt så det har svårt att bli lönsam och vi har en integration som definitivt inte gör att den ser ut att kunna bli lönsam. Men där, om du hade möjlighet att påverka? Ja, och där, det är ganska kortsiktighet som råder i den här politiken. Och där är vi enade i kritiken som mot alliansen att vi underlät att göra nödvändiga reformer under våra 8 år i makten. Det behövs genomgående reformer när det gäller att sänka trösklarna. Där är det både Henrik och Rasmus. Och det finns ju en stor enighet, visar ju de budgetmotioner som läggs fram, att det är inriktningar på att göra det billigare att anställa. Men någonstans så tassar man runt och gör lite små justeringar istället för att frågasätta. Är det så att svenska modellen verkligen kan garantera det här som vi tror att vi behöver göra för att inkludera fler i
arbetsmarknaden framöver. Jag tror att man behöver ifrågasätta ganska många sanningar i svensk politik. Och det krävs mod och det kostar på. Men vilka kan du vara mer konkret? Vad jag tycker att vi brukar prata rätt mycket om turen i cirkeln i lagen om anställningsskydd. Jag tror man måste diskutera överhuvudtaget vilken typ av risk man ska ta när man anställer en ny person. Alltså, den stora tillväxtpotentialen är just alltså, små och medelstora företag. Jag har självklart ett eget företag. Och stor arbetsbelastning. Jag skulle aldrig kunna tänka mig att anställa någon, för det är en enorm risk för mig att göra det. Och jag tror det är rätt många som känner så, som där det finns alltså, allra mest störst potential att faktiskt öka kapaciteten lite grann. Alltså det finns en del väldigt enkla saker man skulle kunna göra som handlar om vilka regler vi har för de som kommer hit, som handlar om det här mottagningssystemet. Vi skulle till exempel kunna tillåta folk att jobba från de som kommer till Sverige. Det får man inte göra den första tiden. Vi skulle kunna kolla på att koppla SFI-utbildningen mer mot arbetsmarknaden. Det skulle ju hjälpa till att få den, liksom den gruppen som står ganska nära arbetsmarknaden fortare i arbete. Sen är vi fortfarande en grupp som kommer behöva längre tid för att komma in. Man kanske kommer behöva lära sig språket innan man kan börja jobba. Man kan behöva liksom ta en utbildning från grunden, i alla fall få upp en grundutbildning innan man är färdig på arbetsmarknaden. Och då handlar det precis som vi varit in på tidigare om att ta de här stora strukturproblemen och strukturreformerna på arbetsmarknaden. För att problemen vi har i Sverige och vi hade haft utan invandring också visar sig tydligast för gruppen som kommer till Sverige och inte har någon erfarenhet av svensk arbetsmarknad. Det är alldeles för svårt att få dem. Och det är alldeles för svårt att starta och driva företag. Där tror jag verkligen ska prata lite lite om just vilken vikt företagen har för integrationen. För att alltså företag som drivs av invandrare är också mycket mer troliga att anställa invandrare. Det finns inte samma brister som vi ser, samma hinder som vi ser från företagare som är födda i Sverige. Där är det ganska stort bland vissa att anställa en utlandsfödd. Och det finns inte bland företag som drivs av invandrare. Det är också därför som Stockholmsregionen är bättre på att, än att förklara att Stockholmsregionen är bättre på att integrera. För att återvända till andra änden av det, du pratade innan om bidrag och hur man liksom sätter upp systemet för de som kommer hit och vilka incitament som finns i välfärdssystemet. Hur borde man, jag har satt upp att man ska ha villkor av välfärden för att komma hit och man kanske ska ha lån istället för bidrag för de första åren. Vilka lösningar ser ni där? Men jag tror att alltså, det där är ju en sak som jag tror att det är lätt att tala lite väl slängigt om. För det är någonting som kommer, det kommer sitta hårt och det kommer vara svårt för många i det svenska samhället att acceptera de villkor och välfärden. Men det är ju liksom den yttergränsen vi får kolla på att göra. Jag är inte främmande för att man skulle kunna ha ett etableringsbidrag till exempel istället för ett etableringsbidrag. Förutsatt att vi då också har ett samhälle och situation där det är lätt att komma i arbete. Det skulle ju kunna göra verkligt stora skillnader för kostnader för mottagande. Men jag är glad liksom om vi kan kolla på den biten istället för att försöka begränsa antalet som kommer hit. Men det finns saker att göra det. Etableringsmål är en sak. En villkor och välfärd är en sak som jag tror att vi kommer behöva börja prata om brett i samhället. För vi kommer behöva lite förberedelse innan vi orkar göra det utan att väldigt många upplever det som väldigt hårt. Ja, så jag tror att det är ganska mycket som behöver omvärderas. Dels så tror jag att man behöver fundera på alltså vilket skede man ges tillgång till både liksom välfärdstjänster och socialförsäkringssystemen. Men mitt i allt här så kanske vi också behöver fundera inte bara över liksom de som träder in i välfärden men också när det gäller taken. Jag tycker till exempel att en inte står utifrån om principen om inkomstbortfallsprincipen. Jag tycker att vi borde sänka taken i många av socialförsäkringssystemen. Varför ska den som blir sjuk eller arbetslös som har hög inkomst få mer när den blir sjuk än den som har en låg inkomst? Börjar man fundera kring de termerna, inte bara i början av ändan, så tror jag att man kan dra ner statens utgifter rejält. Jag tror att både det samt reformer fortsatt på alltså i på migrationssystemet, trygghetssystemen generellt. Ja, generellt. Jag tror att alltså, borgerligheten har tassat på tå i alldeles för lång tid. Det är liksom det är en ängslighet som får råda i svensk politik. Både när det gäller migrationspolitiken här väldigt kortsiktigt och man går efter målgruppsanalyser, men kanske framförallt när det gäller sådana här saker som egentligen det är strider som har liksom betraktats som borgerlighetens i decennier, men som man har övergett i förmån för att betraktas som det nya arbetarpartiet. Liksom. Och det är inte bara hans parti som har slutit upp bakom det här, utan det är ju alla våra allianspartier som har övergivit saker och teorier som vi alla egentligen tror på. Rasmus, du nickar där. Håller du med? Jag håller med både Magnus och Sara. Magnus har en väldigt
poängen att man borde titta på det här med lån. När det kommer till lånen så tror jag att det är extremt viktigt att man inte skapar ett system där människor blir skuldsatta upp över öronen för en livstid och betala oss skolgång. Till exempel, för jag är väldigt ung. Nu föreslår inte Magnus, utan Magnus blir mer rödljud när det kommer till etableringslån. Och det tror jag vore en sak. Men den andra saken man kan titta på är hur hela det här bidragssystemet i Sverige ser ut idag. Jag var inne på det tidigare, men jag tycker att man borde ta bort alla generella bidrag. De bidrag som där finns kvar borde man klumpa ihop till ett bidrag som man säger är behovsprövat. Det vill säga varje människa med behov av bidrag får aktivt söka det bidraget, beskriva sina behov. Det behöver vara lägre än lägsta lönerna på arbetsmarknaden. Det behöver vara tidsbegränsat och också ha några tydliga motkrav. Det vill säga under den här tiden kommer du få ett bidrag därför att du inte har en egen försörjning. Och då förväntar vi oss att om du, fortsätta upp på det här bidraget så behöver du uppfylla ett antal motkrav som då handlar om att man ska ta sig närmare egen försörjning. Det borde ställas på alla och sen borde man titta på att finansiera delar av det också med lån. Alternativt ska man erbjuda lån som en del av om man bestämmer sig för att inte vara en del av de som, om man inte tror att man kommer kunna uppfylla sina motkrav så borde man titta på lånefinansiering. Men då är risken att man får en massa människor som är skuldsatta upp över öronen och inte kommer att ta tillbaka alls. Så att jag tror en stor bidragsreform behövs. Sara pratar om att ta bort inkomstbortfallsprincipen. Du pratar om att ta bort alla bidrag. Det är ganska radikala idéer. Alla generella bidrag. Och då är det barnbidrag och studiebidrag i huvudsak som borde tas bort. Henrik, hur ser du på det här? Ja, det är ju roligt det här med lån och sånt. Som om inte alla redan har lånat upp över öronen. jag tycker på något sätt så att de här... Alltså det är ju rätt lätt att vara passiv eller defensiv i den här frågan, men jag tycker att ändå, i alla fall vi som ungdomspolitiker, det var en väldigt viktig roll att just vara visionära och ta steg framåt och försöka vara offensiva egentligen, om man ska kalla det, i politiken på det här området. Och jag tror verkligen att, så här, Sara pratade tidigare om att man skulle fråga sig gamla sanningar och kanske slakta en helig ko. Jag tror verkligen att det finns väldigt mycket att vinna i att ifrågasätta det system som låser människor ute från arbetsmarknaden. Och att kanske framförallt det ska skriva det också. Det skrev alla om det här i morse i svenskan. Att man ska se över just hur den svenska modellen fungerar. Men det här är en del av ekvationen på något sätt. Det kommer väldigt många människor hit i Sverige som inte riktigt har humankapital eller vad man ska säga för att få ett jobb. Men det här, när man går vidare sen, att man väl är på plats, ska man också kunna lära känna svenskar liksom och bli en del av samhället. Och där har vi ett problem att människor låses fast i en alldeles för fixt bostadsmarknad. Och här saknas ju både socialt och kulturellt kapital i det att man saknar kunskap om vad som händer och sen saknar man också kontakter. Nu går vi vidare till bostadsmarknaden. Jag skulle vilja återkoppla lite. Men det har med det att göra också. För jag tror på något sätt att man ska följa liksom en liberal neutralitetsprincip i det här också. Att man behandlar de som kommer hit och de som bor här på samma sätt. Att vi är alla människor på något sätt och vi ska inte följa liksom nationaliteter. Och till det här kommer att vi behöver göra rätt stränga reformer som gör samhället mer mobilt och det gäller inte minst bostadsmarknaden. Jag ser ett system som går över till marknadsstyror, men att man då tydligt också har ett system där man tar hand om som hamnar mellan stolarna som inte det vi inte kan få. Men det ska vara... Men det här med att slopa alla generella bidrag så, det är ingenting som du och Lof ställer dig bakom? Nej, det är ingenting som jag vill ställa. Jag tror att alltså, någonting som är väl värt att påpeka i det här när vi har kommit en bit i skolan också att det mesta vi talar om vad det gäller strukturreformer, vad det gäller systemreformer är saker som vi borde göra ändå bort. Som inte egentligen är avhängiga av invandringen till Sverige. De blir än mer nödvändiga om vi får en stor grupp som kommer in som ligger längre från arbetsmarknaden. Men problemen har ju funnits innan. Det ser man liksom i ungdomsarbetslösheten som permanentar sig i att vi får grupper som permanent står utanför arbetsmarknaden som inte utbildar sig, som inte arbetar, som egentligen inte gör någonting. Så det här är det som vi hade behövt göra ändå. Nu blir det här med reformerna än mer trängande. Men det gäller reformarbetet. Man skulle kunna hoppas det. Så. Och jag tror att antingen så har vi det här, eller så riskerar vi liksom att öka väldigt många sociala problem. Men det gäller att få fart här, annars står vi inte så problem. Jag skulle vilja komma tillbaka lite till det här också. Just hur ser vi på rättvisan i att folk kommer hit och har inte tillgång till vissa välfärdstjänster, till vissa ersättningssystem, till vissa bidragssystem. För det finns en orättvisa i det. Det här är ju också liksom, det är folk som folk i någon mening.
Men rättvisan kanske också ligger i att för att kunna ta del av system ska man också ha bidragit till det. Och det är där liksom som tröskeln ska ligga. Jag är fortfarande inte helt bekväm med det här resonemanget, men jag är mer bekväm med att jag tror att jag är mer bekväm rent personligt med att man villkorar välfärdssystemet, man villkorar den biten snarare än att villkora tillträdet till Sverige eller villkora medborgarskap till exempel. Sara? Ja, det är klart att nu kommer liksom reformtakten att öka lite oavsett vad man vill, inte gör man ingenting så ser det ut som liksom kollapsar liksom. Men jag tror att det är ändå så att oavsett vad vi gör, även om vi tar till en hög reformtakt, så är det ju så att vi ser ut att kunna få ett växande utanförskap som är både liksom socialt, det är ekonomiskt och det är kulturellt. Och vår utmaning blir att se till att det här utanförskapet inte cementeras och kvarstår över generationer. Därför är det så viktigt att se till att människor får åtminstone någon chans. Man ska vara medveten om att även om vi skulle liksom byta upp bidrag mot lån, så med dagens liksom höga trösklar på arbetsmarknaden så skulle det bli att människor aldrig tar tillbaka de här lånen. Enligt riksdagens utredningstjänst så tar det ju efter 8 år som man syns efter att du fått uppehållstillstånd som fortfarande bara 25% i heltidssysselsättning efter den här tiden. Det är ju inte jättestora framsteg som vi lyckas göra med dagens system. Så jag tror, och det är därför som det ändå, som jag säger som svar på frågan, att det ändå finns en gräns för hur omfattande migrationen kommer vara. För att det här, vi har liksom inte obegränsat med kapacitet. Och det finns en gräns för hur stort det utanförskap kan bli för att vi inte ska få den här effekten som kvarstår över generationsgläppen. Vi har ju inte riktigt där, alltså det påverkar ju socioekonomisk bakgrund man har i Sverige, hur framgångsrik man är i skolan exempelvis om man går för jobb. Men vi har ju inte det här som man har i vissa andra länder, att det verkligen är sen generationer av arbetslöshet, att det är hyfsat lätt att kunna ta sig vidare. Och det där en jätteutmaning för framtidens generation. Precis. Sara är verkligen någonting tror jag, liksom kärnan i den här diskussionen på spåret efter kärnan i diskussionen. Min förra partiledare, Fredrik Reinfeldt, frågade sig för några veckor sedan om granen hade brunnit upp i julas som ett argument för att Sverige inte alls i någon form av krisläge eller liknande. Och jag vänder mig lite grann mot den typen av resonemang, för jag tycker i grund och botten att det blir lite lätt naivt som ofta vänstern och framförallt när regeringen just nu försöker göra något, att Sveriges tillväxttakt är jättehög och allting går fantastiskt. Det som just nu sker är att det kom 160 000 människor i Sverige förra året, det kommer människor nu, och om ett decennium kommer hälften av dem inte ens att få sitt första jobb. Om 15 år kommer en tredjedel vara i egen försörjning. Kan man räkna ut hur långt det kommer att ta innan resten kommer att vara i egen försörjning. Alltså vi ser ett Sverige framför oss där dels vår ungdomsgeneration, kanske framförallt de som kommer till Sverige nu, kommer liksom drabbas av ett helt nytt utanförskap. Det kommer vara barn som växer upp och aldrig ser sina föräldrar någonsin gå till jobbet under hela uppväxten. Vi kommer att ha unga vuxna i våran ålder som kommer till Sverige nu som lagom till att jag och Sara och Magnus och Henrik får vara 40-årskris går till jobbet första gången. Alltså det här gör väldigt mycket med Sverige. Det är en mänsklig kris. Och i Sverige så pratar vi väldigt ofta om kriser, vi hade en bostadskris, en fastighetsbubbla på 90-talet, och vi hade en ekonomisk kris och en Greklandskris för några år sedan. Men alla de kriserna börjar med pengar, det börjar med ekonomin som, det är någonting fel på ekonomin, det får politikerna att reagera blixtsnabbt. Man försöker i alla fall, både socialdemokrater och allianspartier brukar vara ganska bra på att när man ser en ekonomisk kris framför sig, vi tar kraftfulla åtgärder för att göra någonting åt det. Men här har vi en mänsklig kris, den börjar i andra änden. Sen kommer man märka av allt mer att oj, det här påverkar kommunernas ekonomi, oj, det här påverkar välfärdssystemet, oj, det här påverkar skatteunderlaget och så vidare och så vidare. Men det är då politikerna reagerar, men krisen för människorna som kommer i Sverige och stängs utanför, den krisen tror jag inte ens man kan alldeles förstå bilden av. Vi pratar lite grann här om att det verkar finnas en insikt om att det krävs reformer för att öppna upp arbetsmarknaden, öppna upp bostadsmarknaden. Och samtidigt så, jag vet inte någon annan som läste intervju med vår statsminister i Dagens Nyheter idag. Det verkar som att man kan väl lösa problemen på någon slags god vilja för att man är socialdemokrater och miljöpartister och har fina mål för hur samhället ska se ut. Tycker du att det finns liksom en politisk, alltså finns det folk för att tro att det kommer att ske reformer framöver?
Alltså det återstår att se. Jag tror att det finns fog för att göra att hon faktiskt nu ser det så här. Det kan låta lite väl självgott, men om vi kommer till grejer, den här elkonstellationen som vi företräder någonstans kommer till makten, så tror jag att det kommer bli någonting annat. Alltså. Ja. Absolut! Så fort jag har ett underlag så vet jag att jag kan regera. Så! Men eller så i alla fall så fort det inte finns ett större alternativ någonstans som sitter och blockar oss. Men det är en annan diskussion så. Så jag tror att alltså, någon typ av reformer kommer att komma till. Sen om de är tillräckliga, det är en helt annan diskussion. Men jag måste bara få gå tillbaka och lite vända mig mot att det var någon slags... Att det var liksom insikten och det var de här stora strukturerna som gjorde att vi slog stopp, att vi stod back i maskin och att vi liksom snärde upp gränsen, att vi införde ID-kontrollen inte ens. Det som verkligen gjorde att vi kom dit, det var ju liksom problem som dök upp som vi hade kunnat, som kanske inte hade behövt dyka upp alls, eller i alla fall hade kunnat hanteras mycket bättre om vi inte hade varit så satans centralstyrda och byråkratiska och dåliga på att kommunicera inom systemen. Alltså om vi tar fram händer liksom och lådor, så har det varit så att liksom Migrationsverket har suttit i en liten låda och inte alls kommunicerat med kommunerna. När vi hade en boendekris för de som kom till Sverige så upphandlade inte Migrationsverket boenden med mindre än 30 bäddar. I de flesta landets kommuner som är ganska små så finns det knappt den typen av boenden. Det hade gått att uppbringa mer, det hade gått att hantera det bättre om man hade släppt ner en del av ansvaret till kommunerna, om man hade kunnat kommunicera bättre på Migrationsverket, om man hade vågat lägga över en större del av ansvaret på civilsamhället. Det finns vissa i svensk politik som är allergiska mot det här, som hatar att släppa från sig makt och ansvar. Och det kanske egentligen inte är civilsamhällets roll, men de finns där och plockar upp. Och det ser man på varje område där staten har brustit. Liksom. Vad det gäller interaktion, vad det gäller att faktiskt få om folk i krisläge under tak, så ställer de på matmagen, då är det svenska civilsamhället som har klivit in och gjort till. Och vi hade kunnat hantera det mycket bättre. Men det var lite för jobbigt att ta den insikten att okej, okay, nu har vi talat om kris i flera månader här, så vi faktiskt hanterar det här som kris och använder alla resurser vi har att rida lite på stenarna. Det gjorde man inte. Så, ja, alltså vi kunde gjort väldigt mycket mer, borde gjort mycket mer för att öka vår mottagningskapacitet. Jag är helt enig med människor om de reformer som hade behövt. Så man ska vara medveten om att även om när det gäller just bostadsfrågan, även om man hade liksom haft bättre bostadsutnyttjande när det gällde mottagningen, så är det ändå så att Boverket inför valet 2014 sa att bostadsunderskottet var redan då på 258 000 bostäder och vårt Sverigebygge, som var vår målsättning, levererade 100 000 bostäder. Och till det så kom det då 160 000 asylsökande förra året. Under hela andra världskriget kom det 200 000 människor till Sverige. Det är en migrationsnivå som saknar historiska proportioner helt och hållet. Och även, så jag tycker att vi ska göra allt för att öka vår mottagningskapacitet, men man måste också inse att det, även med generösa reformer, så går det liksom inte att trolla. Och någonstans så läget som var i svensk politik fram till ganska nyligen var att det spelar ingen roll. Om viljan finns så kommer liksom både arbetslösheten och bostäderna att dyka upp av sig själva. Och inte minst så syns ju det här hos den svenska regeringen nu, där man tror att man ska nå Sveriges lägsta arbetslöshet till 2020. Det är Europas lägsta arbetslöshet till 2020 bara av att vilja det och ge uppdrag till ministrar. Det är en så här övertro på politikens förmåga utan att faktiskt genomdriva reformer. Det är fruktansvärt. Jag skulle säga att den här självinsikten börjar komma inom våra partier, och det är faktiskt att det kommer förslag när det gäller till exempel lägsta lönerna från alla våra partier. Det är tecken på det, och det är nödvändigt. Men du som har på några års... Ja, och jag tycker att vi har inte råd att vänta till 2018 på den här typen av reformen, för krisen är här nu. I varje år som vi skjuter framför oss, desto svårare kommer det faktiskt till någonting. Därför är jag glad att Rasmus och jag vill fälla det. Henrik, så du... Ja, jag tycker att det är intressant att se just liksom att det här har haft migrationssituationen haft en viss utlösningseffekt också, för att man har kunnat se alla de problem som definitivt i alla fall har varit dolda. Alla de problem som egentligen främst då har drabbat unga, men alla unga kan ju skuffa i någons källare sådär, och behöver kanske inte ha ett jobb alltid. Utan kan klara sig hemma. Men det är förstås också en ohållbar situation på sikt, och så kommer det mängder av människor som faktiskt behöver ha en bostad och ett arbete för att klara sig. Så på sätt och vis så finns det ju möjligheter att just i den här krisen också då, eller man ska kalla det, att komma vidare och bygga någonting ännu bättre, någonting ännu starkare. Men här är jag egentligen väldigt orolig
Främst för att regeringen verkar sakna förmåga och framförallt omdöme och se vad det är som är utmaningen och vad det är som står på spel också. Och jag tycker tydligast görs det här när man hör vänstern prata om att högern använder invandrarna som murbräcka för att krossa välfärdsmodellen. För då de reformer som vi förordar, och det tycker jag är extremt rätt beklämmande egentligen att de använder sig av en sån retorik, för där visar de också att de inte alls ser vad problemen och utmaningarna är. Och jag tycker också att det är påfallande så när man pratar om just utanförskapsområden, just de parallella samhällen som finns i vissa delar av Sverige, att när vi måste faktiskt idag prata om dem så att man också kan inkludera dem i en större samhällsgemenskap som i den svenska demokratin, så väljer man från vänster så istället att se mellan fingrarna och kalla vår analys av de problem som finns där för rasistisk och kontraproduktiv. Så det här är ett jätteproblem. Jag tror nästan att det krävs ett regeringsskifte för att man ska komma på liksom stora reformer till stånd. Ja, jag tror att tiden är den värsta fienden. På samma sätt som att tiden var den värsta fienden när det kom till migration. Man gjorde ingenting och sen plötsligt bara, oj, har det här hänt? Nu ska vi stänga gränserna och bete oss som att vi borde som man upptäckte det här igår. Och nej, regeringen beter sig som att man alltid är i världen. Och tyvärr så tycker jag att allianspartierna också gör det. Man är alldeles för långt ifrån att vara i närheten av att presentera de lösningarna som finns. Antingen, jag tycker att Centerpartiet ganska ofta är på rätt spår när det kommer hitta lösningar, men Centerpartiet har ju fullt upp utvecklat sin egen politik och inte liksom... Det är säkert att bråka med Magnus, men det blir så. Men min poäng här är att alliansen förstår inte heller allvarligt i det här. Alltså man beter sig som att man har haft tid i världen ungefär, eller som att nej, vi kan inte göra någonting nu för att vi är inte största block, så då väntar vi till 2018. Och så här, är det någonting jag har lärt mig, eller en sak som jag lärde mig här om veckan. Jag var ute och, som förbundsordförande så reser man väldigt mycket ut och kampanjar och gör massa grejer. Och en onsdag kväll så åt jag pasta med pesto hemma i min lägenhet. Och sen så på torsdag morgon så åkte jag till Karlstad, och sen åkte jag till Linköping på fredag, och sen åkte jag till Visby på lördagen. Och sen till Umeå på söndagen, och sen kom jag hem till min lägenhet på måndagen. Och då luktade det inte så gott, för den här pasta och pesto hade stått framme i mitt kök. Och alltså, det är klart att om jag inte diskade efter mig så luktar det illa. Sånt händer om man inte tar tag i problem. Men det är två saker som blir bättre av att man gör någonting åt det senare. Och förlåt, men med all respekt, man behandlar alltså inte svensk politik som jag behandlar min disk. Det är en sak att jag fick köra korsdrag i en timme för att få ut när illa luktade doften och fick diska extra hårt för att få bort de här pastabitarna som var hårda som sten. Men alltså, om man inte gör någonting med arbetsmarknaden och förutsättningarna för integration nu, så kommer det absolut inte vara enklare 2018-2019. Och alla partier, det kommer inte vara så att bara regeringen kommer att stå till svar till varför svensk integration har kollapsat och människor inte har varit arbetslösa i nästan ett decennium. Det kommer vara allas ansvar. Alla kommer fråga, vad gjorde ni när integrationen i Sverige kollapsade? Alltså man kan väl börja med att säga att den här regeringen ska ha skam för att man stoppade invandring för ID-kontroller för att man hade skenande kostnader. Så att det här kan vi inte hantera. Det var framförallt ekonomiska problem. Vi hade problem med att liksom täcka upp med vissa kompetenser också i mottaget. Men det var framförallt en kostnadsfråga. Sen då så snör man åt invandringen. Man med Turkietvalet, man hyllar till och med Turkietvalet. Och sen levererar man svaret på lösningen. Eller liksom lösningen på problemet var det att man ska satsa sig ur det. Det är någonting här som inte går ihop. Och att man har mage att stå och leverera sådana förklaringar, det ska man ha skam för, och det är otroligt att regeringen får mer än vad den får. Sen tar vi det här med politikutveckling, så tycker jag att Centerpartiet har bevisat att vi kan utveckla politik och syssla med praktisk politik. Vi började och tog ett idéprogramsprocess och blev partiledare i regering. Vi klarade ändå av vårt regeringsuppdrag. Vi har fortsatt att utveckla politik sedan dess. Får jag skjuta tillbaka lite, utan att skjuta just på dig Rasmus, utan på Moderaterna, som jag också gärna vill skälla på lite ibland. Så är det här att man efterfrågar den här flyktingpausen, men har varit väldigt, väldigt dålig på att lägga fram konkreta förslag som snabbt skulle kunna genomföras när man väl fick en veritabel flyktingpaus. Och det är också någonting som inte håller ihop i den ekvationen. Nu skulle jag nästan kunna gå vidare. Vi har inte jättemycket tid kvar. Som en avslutning, om ni ser valet om 10 år, hur kommer den här frågan att se då? Vad är ert ideal? Hur ser Sverige ut då? Kan ni ge en kort beskrivning? Om ni har sett att
Ja, det är allting grönt och fint. Det vet ni ju. Man har sina ambitioner. Men om man ska försöka uppskatta dem, så att vad kan vi ha nått om 2,5 mandatperiod? Så. Förhoppningsvis har vi haft en alliansregering. Vi har makten i 2 mandatperioder där någonstans. Vi har nu tagit tag i en del reformer. Vi har levererat lägre inkomstlöner. Vi har levererat bättre företagarvillkor. Vi har reformerat SFI-utbildningen. Vi har tagit tag i utbildningen bredare. Så skulle jag kunna prata om massa miljöpolitik här också, men tror jag kanske inte det vad som levereras där. Men vi ligger i linje med utvecklingen mot 2040 när vi ska vara utsläppsneutrala. Vi har fått mycket nya jobb inom den gröna ekonomin. Vi tar och utvecklar skogsnäringen och använder den till, liksom, till ett samhälle som är närmare hållbart i alla fall. Och det här har också gett en del av de nya jobben som vi behöver för att kunna ta emot alla de människor som har flytt från oro, från krig och fått en fristad i Sverige. Men också i Europa, för att vi har fått till en ordentlig, solidarisk fördelningsnyckel som tar hänsyn till att vissa länder tar emot mycket. Vissa länder har inte en erfarenhet att ta emot och kommer behöva bygga upp sina system. Men vi har kommit igång med den processen och vi har börjat hitta en gemensam fördelningsnyckel. För det tror jag är det centrala i det här. Alltså hela Europa måste vara med och ansvaret måste till att vi har lagliga vägar in i unionen. Och att vi tar emot oss och kommer via de lagliga vägarna. Rasmus. Alltså jag tycker att med idéer och vart man vill vara är jätteviktigt, men jag skulle vilja börja i en annan ände. Jag tror att Sverige om 10 år kommer att ha 5 stycken regeringsskiften minst. Jag tror att vi kommer att komma till ett läge där vi allt oftare ser att regeringar byts ut under löpande valperioder, där Sverige befinner sig i ett nytt politiskt landskap. Jag tror att det som är positivt med det, jag tror inte att det kommer att destabilisera Sverige. Jag tror att det som är positivt med det är att regeringarna kommer att vara tvungna att leverera mer medan de har chansen. De kommer försöka driva igenom mer reformer och fler regeringar kommer falla på att de försöker göra saker. Jag tror att det här kommer vara gynnsamt för alliansens politikutveckling. Jag tror som Magnus att vi kommer att ha kommit väldigt långt när det kommer till anställningsformer som pressar ner lönetrösterna. Jag tror att vi kommer att ha kommit långt när det kommer till att ha liksom fungerande ersättningssystem eller mer fungerande ersättningssystem. Jag tror att vi kommer att ha kommit en ganska bra bit bort från den integrationsdebatt som vi är i nu. Förhoppningsvis så har EU landat i någon form av lösning kring migrationen. För egen del tror jag att man hamnar i någon form av stängd yttre gräns med kvotflyktingssystem. Och hur man ska bete sig i det politiska landskapet är väl en fråga i sig. Men jag tror att alliansen kommer att ha väldigt mycket att liksom, både diskutera framåt och förhållas till framåt. Men jag tror att vi kommer att hamna i en läge där EU stänger yttre gränsen. Och länderna kommer att få dels en obligatorisk kvot. Och sen så kanske länderna kan få en egen valfri kvot. Där jag tror att allianspartierna kommer att driva på för att vi ska ha ganska hög invandring i Sverige. Därför tror jag man kommer att se att Sverige kommer att klara av med de reformerna som jag är helt övertygad om att alliansen under de här 5 regeringsskifterna kommer att kunna genomföra. Tack! Sara? Ja, jag tror ju... Jag är inte utopist. Jag tror liksom oavsett vad vi gör så kommer vi att se ett ökande utanförskap i Sverige. Det kommer kännas lite motfällt inför, men politiken har liksom ganska begränsad möjlighet att påverka allt för mycket. Jag tror att det kommer vara så att vi kommer att ha omvärderat ganska mycket när det gäller politiken. Vissa påstår att man inte ska förändra ståndpunkt eller utefter världsläge och verkligheten. Och jag tycker inte att man ska liksom, förändra vilka sanningar som råder eller vilka principer vi tror. Jag tycker att man ska utmana de här lögner och regeringen som är tråda, både när det gäller migrationspolitiken och integrationspolitiken. Det är nödvändigt att vi hittar en migrationspolitik som håller på sikt. Sen nu pratar Moderaterna om att man ska ta en paus, men vad ska hända sen? Någonstans måste man ha ett system som är hållbart och som funderar på hur ska vi garantera att vi ger skydd till de som har alla resurser. Det har vi inte svar på idag. Och sen tror jag att vi kommer att se en bostads- och arbetsmarknad som ser annorlunda ut idag. Och gör vi inte det så kommer vi se en alternativ bostad och en alternativ arbetsmarknad. Vi kommer se en ökad svartsektor. För det är liksom ofrånkomligt att vi behöver förändra vårt system på arbetsmarknaden. Även utan migrationen ser inte ut som de gjorde på 70-talet. Det är en arbetsmarknadspolitik som utformade efter en evig liksom, storindustri. Jag tror att vi fyra här, vi har rätt bra pejl liksom, på vad som kommer hända framöver. och jag tror att alla de utmaningar som vi står inför, att de har på något sätt liberala lösningar eller det kräver liberala svar. Jag tror att man 20 år har ungefär. Okej, 20 år blir roligare, tror jag. Då tror jag att vi kommer ha en fortsatt utvecklad digitalisering och delningsekonomi. Jag tror att det kommer vara mycket lättare för folk att få jobb på ett snabbare och smidigare sätt. Jag tror att arbetsmarknaden kommer inte se ut som den gör idag överhuvudtaget.
Och i den utvecklingen så tror jag också att vi kommer tvingas egentligen. Det kommer inte finnas några alternativ till att man tar bort den hårda beskattningen på arbete. Man kommer få höja skatterna på någonting annat, men arbetsskatten kommer försvinna. Jag tror att marknaden på bostäder kommer också ha liberaliserats. Flera kommer se det orimliga liksom via fina lägenheter, centrala stadsdelar subventioneras. Och det kommer vara lättare att få en bostad. Vi kommer helt och hållet ha liksom ett mer flexibelt samhälle där människor kan flytta snabbare fram och tillbaka. Och våra egna nationsgränser kommer inte spela så stor roll om 20 år som de gör idag. Till slut så tror jag att på grund just av alla de människor som söker sig till Sverige så kommer Sverige vara en kulturell smältdegel. Det kommer vara ett så roligt och häftigt ställe som man kan tänka sig. Sverige kommer vara fantastiskt om 20 år. Om. Säg gärna ditt namn. Helena Rilliär heter jag. Vi pratar om arbetsmarknaden. Då måste jag fråga, vad har vi för möjlighet att göra någonting åt facket? Var någon LO-grupp för några år sedan som sa att vi står i vägen. Och det är ju just vad de gör. Har ni funderat på det? Det kan man inte. Men då tänkte jag börja här, som jag började prata först. Jag tror att det kan vara någonting som vi kanske borde ha nämnt i framtidsvisionen eller framtidstänkandet här. Det är mycket möjligt att vi får en jävligt uppslitande konflikt också där vi faktiskt går in och börjar påverka villkor på arbetsmarknaden från lagstiftarens sida. Det ligger lite i stjärnan nu att om ingenting händer så kommer det, när vi får en ombildning, när vi får en ny regering, får en höger regering, en alliansregering, så tror jag att där någonstans inom det närmaste tiden så kan det komma en konflikt. Och om inte fakten är på så då är det bara en tidsfråga. För att vi har en hel del problem där vi måste ha liksom facksidan med sig. Men jag ska inte hålla fan på väggen. Det kan mycket väl vara så att vi återigen får någon slags stor banbrytande överenskommelse mellan arbetsmarknadens parter som gör att vi kan backa tillbaka lite och låta processen bli därifrån. Men det är mycket väl. Jag tror att två scenarier är möjliga och det blir en hel medering. Men antingen så kommer vi se fackets sista strid under åtminstone så som vi känner det. Och det finns en del som talar för det. Men det är också exakt samma sak som talar för att vi kan få precis den uppgörelse som Magnus efterfrågar. Dels faktumet att det är färre unga som ansätter sig fackligt. Dels hela delningsekonomi-aspekten där ingen liksom behöver ett fackförbund för att köra vidare. Och så vidare. Det kommer sätta liksom en enorm press på facket. Kombinerat med just det tryck som behöver uppstå när det kommer till arbetsmarknadslagstiftning och ingångslöner. Vilket innebär att en alliansering kommer att vara tvungen att behöva göra saker. Och antingen kommer facket behöva agera bejämtigt och försöka tillsammans med Svenskt Näringsliv hitta en ny lösning där facket kan omgruppera sig under lång tid framöver och överleva. Eller kommer man se en stor sprid som facket kommer att förlora. Därför att de har, hur starkt det ekonomiska mönstret är, så har man inte kommer inte kunna klara sig i den snabba verklighet som vi lever i. För övrigt tycker jag också att man borde göra det valfritt för de som är med i facket om deras pengar när de betalar medlemsavgiften ska kunna gå till Socialdemokraterna eller inte. Så det har de på i Storbritannien och det borde de göra. Det borde göra även här när allianseringen på makten klippa bandet mellan hela Socialdemokraterna och politiska. Ja, jag tycker inte verkar som att facken är så förändringsbenägna. Så jag tror att det kommer bli en ganska stor strid över en ganska när tid. Så där politiken kommer att spela en roll, antingen att man minskar fackets möjlighet till stridsåtgärder och alltså att man skapar en annan proportionalitetsprincip för att skapa bättre balans mellan arbetsmarknadens parter. Eller att vi ser att det blir mer av det här som styrs på politisk väg. Jag tycker ju att det hade varit bra för det funkar, men som facken går så fast nu i en gammal syn på arbetsmarknaden så ser det svårt.
Jag tror samma sak. Jag tror att svensk näringsliv eller så här, arbetsmarknadens parter, de är in i ett målsumspel. De har aldrig kunnat förändra det själva. Och jag tror att det kommer komma till politiska åtgärder egentligen för att lösa knuten. Och jag tror nödvändigtvis inte att de helt håller upplösa den svenska modellen, men jag tror att man kommer lägga om spelplanen lite. Kanske då som Sara föreslår här, att man inskränker på rätten och går i konflikt och lite. Det tror jag är sannolikt. Hej, Fredrik Morén, jag är ordförande för Borgerlig Framtid i Stockholm. En sak som ni inte har tänkt på så mycket, vilket i själva verket egentligen är fundamentet för det ekonomiska bygget så att säga, och samhällsbygget, är kulturella och sociala faktorer. Och om vi tittar på att det har kommit ungefär 1,2 miljoner flyktingar sedan 1980 till Sverige, och alla kommer från länder som är extremt annorlunda. Sverige, vi är ju teknokratiskt samhälle och högt kunskapssamhälle, och kommer då från länder som har stater som är korrupta eller frånvarande och skolsystem och så vidare och som inte funkar, och kanske till och med rena klassamhällen då, så är det klart att det blir en enorm motsättning och enorma problem och fungerar. Vad är din fråga här? Ja, frågan är ju liksom hur de ser på den här biten så att säga. Just att vi, särskilt, nej, till alla. Jag menar, detta är ju hela fundamentet för samhällsbygget egentligen så att säga. Skatteviljan kommer inte att fortsätta vara hög så att säga om inte samhället lyckas överbygga detta. Ja, jag har fått räknat. Jag tror att det är oerhört viktigt att man just ser. Jag pratade lite ytligt om det kanske, om det här med mobilitet i samhället. Att människor har möjlighet att flytta fram och tillbaka, liksom, att det finns en, man kan göra en färd liksom, inom Sverige hur länge man har varit här. Jag tror att det finns vissa grundläggande värderingar man måste slå vakt om. Som är vissa grundläggande principer vi inte överhuvudtaget får göra avkall på. Vissa regeringspartier har ju liksom haft lite svårt att fatta det här, verkar det som. Men det här är något som man måste slå vakt om. Men med det sagt så, här, så ska man vara väldigt fri egentligen i vad det är som ska vara det här grundläggande, liksom, utan vad som är framtidens Sverige, det är som, vad det vi skapar gemensamt. Jag tycker det är viktigt där, och för att återkomma liksom till en bostadspolitisk diskussion, att man just öppnar upp för den här rörligheten på bostadsmarknaden, så man har möjlighet att flytta runt. Och vi ser nu att människor hamnar på platser och, liksom där, och blir fast där på ett väldigt ohälsosamt sätt, vilket också gör att de här klansamhällen och liknande egentligen kan överleva här i Sverige. Och det är ju förstås någonting som inte är så inblandat, så det borde motarbeta. Ja, alltså jag pratade ju lite om det här att det inte bara är ett ekonomiskt utanförskap som står utanför, utan det kommer också vara socialt och kulturellt. Att de faktorerna är minst lika viktiga och kommer vara minst lika problematiska för att skapa en samhällsgemenskap mellan människor. Att man ska känna en förståelse, en genuin samhörighet med människor som bor i vårt land. Och har vi ett segregerat samhälle så påverkar det här tillita människor emellan, det påverkar attityder gentemot andra människor, och där tycker inte jag att det ska göra avkall på att det finns. Om man ska integreras i samhället så måste man integreras i någonting, och där tycker jag det är så viktigt med det svenska språket. Jag tycker att svensk kultur kommer att vara bärande för att kunna skapa mindre av utanförskap och mer för det. Ja, det är klart att när man åker över en landsgräns så får man inte automatiskt det landets värderingar. Jag skulle ha fått att det finns någonting som man skulle kunna definiera som svenska värderingar. Och det ser man ju inte minst när svenskar åker utomlands, så beter vi oss på ett visst sätt. Vi beter oss liksom inte som vi inte ser det. Vi kommer att gå på den här utrikesministern som verkligen gör det vad hon vill, vart man landar i världen. Och samma sak är det svenska på solsemester på Kanarieöarna eller vad man nu är någonstans. Och det är givetvis så att när en människa kommer från ett land där, som ligger i botten för jämställdhetsrankningar, det är klart att en del av dem inte har med sig värderingar som är supersvenska jämställda värderingar. Och jag tror att det finns ett antal svenska värderingar som man behöver försvara. Jag är ett fan av att liksom diskutera normer och strukturer ur ett kritiskt perspektiv. Men det innebär inte att jag är för normlöshet. Jag tror att bra normer är klara kritik, och det finns ett antal värderingar i det här samhället som har över tid byggt det här landet starkt som är ett värde att försvara. Och det blir väldigt tydligt i kontexten, till exempel när man diskuterar vad som kan tyckas vara små saker, som till exempel det här med delade tider på simhallar och så vidare. Men det är klart att det finns någonting här som skiljer också, man i Sverige behöver börja göra tydligt att det här tror vi på i Sverige. Alltså vi tror på jämställdhet. Det är klart att demokrati och sekularisering och väldigt mycket annat har format det Sverige som vi känner, det Sverige som vi politiskt verkar i.
Och det måste man också ha med sig i den politiska kontexten. Därför att det blir, man kan ta den här vänsterfeminismen som liksom beter sig på ett sätt som blir väldigt apart. När de liksom pratar om kvotering på bolagsstyrelser eller liknande, samtidigt som det för ett antal kvinnor i det här landet inte är en fråga om att det är bolagsstyrelsen om man ens får gå till jobbet för sin man, eller om det är en fråga om att gå till simhallen, eller en fråga om, inte en fråga om liksom, Sverige är ett land där vi har stor respekt för olikheter och HBTQ och så vidare. Men frågan för en del kvinnor är inte om man liksom får älska en tjej, utan frågan är, får jag ens ha killkompisar? Och allt detta spelar roll, och det är någonting som man politiskt måste adressera. Det går inte att bara vara liksom liberal och säga att nej, men det här det löser sig som det löser sig. Det krävs att man politiskt säger att nej, men det här är viktigt, och här kommer vi att använda lagstiftning och politiska verktyg för att markera. Ja, nu måste jag bara få gå på strömmen lite. Det kanske inte blir jättekort, så ska jag säga så. Det gäller att vi håller i, precis som du säger, det gäller att hålla i lagstiftning, ja. Det gäller att hålla i liksom de juridiska värderingar som jag har satt upp. Man kan inte bete sig hur som helst. Man måste ha respekt. Så. Men vi blir också ibland lite väl nervösa över vilken sprängkraft det finns i andra värderingar. Vi glömmer bort vilken sprängkraft det finns i de här västerländska liberala värderingarna. Vilken sprängkraft de hade kollat på, liksom hur de här trängde in i östblocket och faktiskt satte fart på reformer där. Vi glömmer bort att väldigt många människor kommer till Sverige just för att man vill ta del av de här problemen. Man vill vara en del av det här samhället. Man vill leva ett friare liv. Så vi har lika mycket progressiva krafter som kommer också. Och det får vi inte glömma bort. Så att vi inte liksom går och tar ett överslag på det här och försöker klämma in några svenska värderingar. Just svensk kultur som du tar upp, jag ger inte så mycket för den. Jag ger väldigt mycket för de universella värdena vi har byggt vårt samhälle på. Jag ger väldigt mycket för liberalismen. Jag ger väldigt mycket för demokratin och de värderingar som den bär. Men jag tror inte att det ska slå över att vi börjar prata allt för mycket om svensk kultur. För att det är en ganska stor kulturskillnad mellan mig som liksom vuxit upp i ett lutheranskt bondehem på den östgötska landsbygden och med väldigt mycket bygdevärderingarna och jorden och jordbruket. Och vi tar Sara som uppvuxen i en Stockholmsgrupp och är katolik liksom. Det finns en del skillnader mellan oss. Vi fungerar ganska bra då. Vi ska vara så att vi inte blir alldeles för nervösa. Vi måste våga lite på våran strängkraft. Men hålla i de värderingar som vi faktiskt har stadfäst i lag, så till att man inte får det, att man inte, liksom inte låter det där smyga in i lagstiftningen, att vi inte glömmer bort att faktiskt också se till att när man bryter mot det här, då ska man lagföras. Det är väldigt många som räcker upp handen här. Jag tänker att vi kan hålla på hur länge som helst. Jag tänker att det kanske finns möjlighet att komma fram och ställa frågor direkt i panelen efteråt. Och så jag tar en sista fråga här. Tack, mitt namn är Dan Osevich och jag är från Liberalerna. Min fråga är också till samtliga. Hur ser ni på tanken att när det gäller välfärdsstatens storhet, det övergår från dagens system som innebär behovsprövade bidrag och ganska många typer av socialförsäkringar och så vidare, till att införa en sorts allmän basinkomst? Så det är min fråga. Jag vill ha ett grundtrygghetssystem som inte då, jag pratade om det innan, jag vill inte ha en basinkomst, däremot ett grundtrygghetssystem som inte utgår från inkomstförfall utan som kortar prisposter. Ja, alltså så här, jag tycker det är en rätt tilltalande tanke egentligen. Just nu tycker jag inte att det är realistiskt. Men någonstans, den känns här, när robotarna tar över liksom, och du kan få allting servat och sådär. Då kanske, men i dagsläget nej. Nej, jag tycker det är en absurd tanke från verkligheten, att jag inte tror att man ökar sysselsättningen, man ökar inte tillväxt eller välfärd på något sätt genom att garantera liksom, en basinkomst som kommer innebära för en del människor att nej, nice, det här kan jag leva på. Jag tycker inte att det är en helt absurd tanke. Jag kan också tilltala sig vissa aspekter, men det är dels att det här ligger så bort, så jag kan inte se liksom den naturliga övergången och processen som skulle leda oss fram dit. Och jag är inte heller helt säker på att det är endast positiva effekter. Så vi vill ju ändå folk ska arbeta, inte bara för liksom att bara överleva till exempel, utan också för att förverkliga sina liv i andra aspekter. Men så tror jag att vi kommer få andra problem som gör vad som kostar inkomst. Jag skulle kunna nu ge mig in ungefär en kvart och prata om liksom hur vi inte levererar all service i alla delar av landet. Och hur det är en grundläggande orättvisa som vi kommer att hantera framåt. Men jag tar det med Centerpartiets landsbygdsnätverk. Som jag sa, jag tror att vi skulle kunna stå här och diskutera ganska många timmar till. Men nu har jag hållit på i
strax över en timme, jag tror det är dags att runda av diskussionen. Ni får hemskt gärna stanna en stund, ta ett glas vin till mina rum, hoppa tag i våra panelister och ställa frågor direkt till dem om ni vill. Nu tycker jag att vi ska tacka panelen för att